som bröt ihop det som jag var som hotlagare. Och vem som blir Luther Sharp, hon började 1985. Han har kört olika hästvåter. New Forest, Halvblod, Aram, Blank, Arenda, Rotsvajsk, Tavare och Bruthäst. Och här är det Mattias Forsman som får hänga sig kvar där bak. Gabatak Damper som kallas för Snabbisk eller Braken som springer fram till vagnen. Det här är Bergsarenner med kostnaden Vandlod Travaren för 2004, ett så kallat Fungstor. Norrbete ligger Bergsarenner mot uppförare. Utan trucken, Gabat är en alltid röst här med Fungstorna och Fälkärnan. Går 1, 2 och 4, hoppar eld och älskar bollar. Ett fuktstor är lika med humör. Ja, det är jättegud. Hettel Karlsson rattar runt i hinder nummer 1. Välkommen mot Hettel Karlsson. Ska du vara till tävlingen här? Efter 1 och 1,5 år. Janka heter jag alltså och kör med spännande. Det håller fram blod. 2,6 och röd. Det är en färg och röd. Jag har en stark och fin rumpa för att ta det på isfärg. En annan Stark kommer i himlen nummer 2. Och Emma Stark kommer näst snabbast i klass 9 i första hindret. Emma Stark jagar alltså i klass nummer 9. In i hindret nummer 1. Här kommer Jerzy Hult. Jerzy Hult in i hindret nummer 1. Och det går undan med de här. Jerzy Hult kör på en gång. Fortsatt bara den i hindret nummer 1. Finlandsdalen kommer och går. Hon är en glad pensionär. Helgen ägnas åt ett stora intresse. Sportkörning. Så glad över att fortfarande får vara med och tävla. Tacksam för all hjälp och goda människor mot sporten. Det här är debut i medel 2. Så vi tar det försiktigt. Vi försöker köra klokt, hyfsat, snabbt och säkert. Ja, det blir snabbt ut, Jerzy. Jerzy Peterburn sitter där bak och hummar i presiden. Thomas Karlsson är det som står där bak nu och håller sig fast på fast handspår. Louis heter hästen. En amerikansk morga. Jerzy Hult. Thank you.
Thank you.